För ungefär ett halvår sedan såg jag att man kunde ansöka till något som heter SM i hamburgare 2021. Och för er som vet att jag älskar hamburgare, ja, ni vet om det helt enkelt. Jag har ju min serie där det är hem till folk, de gör sina burgare, jag ratar dem, jag käkar och jag tycker det är allmänt nice liksom. Och jag var hemma hos en kille förra året som vann faktiskt SM i hamburgare 2019. Och redan där kände jag bara, shit, det här är nice, jag vill också vara med där. Så jag tänkte bara, fan, jag skickar iväg en ansökan, kollar om jag kommer med helt enkelt. Det gick några veckor och så fick jag ett mail tillbaka att jag blivit antagen att få vara med i burgare SM 2021. Jag blev fett glad. Och där stod det att man måste skapa sitt egna lag för att kunna vara med. Man måste vara minst 2 eller 3 personer, något sånt där. Så jag började fråga lite polare vilka som ville vara med i Burgare SM med mig och tävla och så vidare. Många ville vara med, många ville inte vara med. Men till slut så blev det så att det är jag och Anton, the one and only från Göteborg, som är i ett och samma lag. Och vårt namn fick bli Konungarna. Tävlingen går basically ut på att göra den godaste hamburgaren som en jury då får käka och de får bedöma helt enkelt. Och allt är helt anonymt. Juryn har ingen aning om att burgaren som de käkar kommer just från ditt lag, vilket är sjukt bra. Så det går inte att rigga det på något sätt eller ingenting. Allt handlar om vem som gör den godaste hamburgaren helt enkelt. Så den 5 september 2021 så var det dags att ta sitt pick och pack, grillen, kol, alltihopa, alla ingredienser, kött och så vidare. Från Stockholm, åka hela vägen till Grovo i Göteborg, möta upp mitt lag och smasha lite burgare. Gott folk, välkomna till en ny video. Jävligt kul att ha här. Hoppas ni mår jävligt bra. Det gör jag i alla fall. Jag befinner mig i Grovo, lite utanför Göteborg. Idag är det Burgar SM, Hamburgare SM. Jag snackade om det länge. Jag tror jag anmälde mig till det här för typ ett halvår sedan någonting. Så det ska bli jäkligt intressant. Det är då här man kommer då utse bästa hamburgare 2021. Jag vet inte, blir man en winner winner chicken dinner då? Jag har ingen aning. Vi håller på att rigga upp där med våran grill, tält och så vidare. Vi kom precis hit, eller för en stund sedan. Så det kommer hålla på hela dagen det här idag. Och det kommer bli riktigt jäkla fett. För er som inte fattar det, jag älskar burgare. Jag dör för burgare, burgare. Jag vet inte, jag känner mig nästan som en hamburgare själv. Förstår ni vad jag menar? Så jag känner att jag har kommit helt rätt ställe. Och nu är det bara upp till bevis om jag kan börja eller inte. Kommer jag sist eller... Va? Jag vet inte vad som kommer hända. Det är jäkligt bra folk som är här och tävlar. Jätteintressant grej. Jag har sett det här hålla på i några år. Och jag bara, fan, jag måste vara med en gång. Så det ska bli sjukt jäkla kul. Jag gör det här mest för en rolig grej. Och bara, jag vill testa på det helt enkelt. Och vi får se hur det går helt enkelt. Vi har ett lag, jag har ett lag. Det är inte bara jag själv som kommer stå och grilla och så vidare. Det här är då grejerna som kommer få oss att vinna då kanske. Eller komma sist. Det vet vi inte någonting om. Det hade nästan varit lite kul om man kom sist. Kan folk skratta och peka på mig. Men jag har tagit mig hela vägen hit och liksom förberett som fan inför det här. Så det hade varit lite synd också. Det är hemliga såsen. Det är två hemliga såser. Kan vi se lök? Ja, det är det ju. Vad är sås? Grejen är, det är två olika såser. Jag har inte bestämt för vilken sås jag ska köra hem på början. Aj. Så det är det. Här har vi andra lagkamraterna. Tjena. Här är jag. Ingen burgerexpert, men jag är matexpert. Ja, det är du. Anton kan äta burgare, men han kan inte göra burgare. Nej. Sen måste jag hämta ett smashbord. Om inte han kommer med bordet, då blir det ingen burger. Jag förlitar mig på att Simon kan ge mig ett smashbord. Jag glömde gallret till grillen också, så det kommer inte kunna lösa någonting annat. Här har vi våra. Jag tror man ser vilket tält som är vårt. Jag vet lite inte vad vi ska göra. Jag vet att den här... Ja, den ska fan vara det. Saknas inte ben typ? Jo, men det där är ju benen. Exakt! Och så trycker du in den där lilla rackaren, vet. Som man hade en sparkcykel liksom. Ja, jag tror det är så. Jag har bara en jättesnabb check här. Nej, det kommer inte passa. Jag har ett mindre. Ja, det. Ja. Jag fick det där nu precis. Jag har lite. Ja, det hade varit riktigt nice. Tar vi den? Och Honungen! Grejnet, vi måste ju hålla allt liksom kallt, bra, fräscht liksom och så vidare. Så... Ja just det, alltså vi skulle bara snacka om bacon, eller hur? Ja. Ja, det här är det jag köpte på Coop igår. Ett paket. Jag menar... Det är fel bacon också. Ja, men det är det jag sa. Ja, jag skiter, det får bli som det blir. Alltså som sagt, vårt lag heter Team Konungarna. Det är lassarna. Vi fick höra liksom när vi kom hit att fan vad roligt med roliga namn. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Här har vi 4 kilo. Så vi är då en blandning. Jag måste bara ge en shoutout till BAP. BAP Stockholm som har löst det här köttet till oss. Så vi har då 10% binga. Vi har 30% ATK. Och vi har 60% högre. Jävligt fint kött. Riktigt nice. Sen har vi talg också. Som vi kommer att
använda som kolafett lite grann som vi behöver när vi smashar burgarna helt enkelt. Så det kommer bli, jag tror det kommer bli riktigt nice, verkligen. Sen har vi de två hemliga såserna, jalapeno koriander dressing, och här har vi en annan typ av smoke dressing liksom. Jag tror inte vi kommer använda den här, men... Ja, vi har ju inte bestämt oss riktigt än. Nej, det är det. Vi står ju här fortfarande och velar och vi ska börja smasha om typ en timme. Min stora favorit är ju den gröngörlingen liksom. Men jag vill fan joina dig och säga ja där alltså. Ja. Alltså det här kommer räcka, så lägger vi frysklamp på där. Det är lugnt alltså. Stort lycka till. Ja, tusen tack alltså. Och det här är den stora. Okej. Vi har hela bilen full för du behöver mer eller för du vill ha den lilla. Vi ångrar oss. Tror alltså. Nästan vi kör den små. Alltså, ja, det är det. Jag har inte riktigt bestämt mig än, men shout out till Martins famous potato rolls. Ja. Jävligt bra bröd, kolla här. Nice bröd. Helt färsk. Känn på de här, bara känn lite lätt så här. Jag kände det. Och det känns som ett par bra bams. Ja, men vad hade, om Joppa hade, Joppa hade han sagt? Då hade han sagt att det här är en bra studs. Det är en bra studs, ja. Det är en bra trampolin. Jag måste bara säga det, Joppe skulle ju ha varit med här idag. Men i, alltså bara sista sekund så kunde inte han skulle på ett bröllop som, ja, jag vet inte, i Stockholm. Som slutade sent och det här är liksom klockan 9 på morgonen i Göteborg. Så jag fattar, det går ju liksom inte. Skittråkigt, men det är som det. Så jag får nöja mig med kaken där helt enkelt. Det blir bara jag då. Ja, nej men det här går nog bra. Vi försökte sätta dit den här rackarna under. Vi slet. Den gick inte att sätta dit, men vi krigade så fan. Sen kom koningen där och hjälpte oss på 2 sekunder. Han bara tog tagen och bara körde fast den. Så bra är vi på grill. Det är helt sjukt. Var vi hemma här? Har vi lärt oss av alla tutorials, av alla tips och grejer vi har fått nu på YouTube? Hur vi öppnar en sån här? Jag såg det här på TikTok faktiskt. Var? Och det ser så jävla satisfying ut också för den. Jag tror typ det är det här. Och nu börjar jag hålla. Nej. Det är så jävla Nej, du ska dra i en snod. Men jag har redan dragit i båda. Jag fattar. Jag såg på TikTok och det såg så jävla nice ut. Sådär då. Okej. Vad gjorde du? Jag bara drog uppåt. Jaha, tänker man brukar stå såhär. Ja, man sliter och kämpar. Vi drar det långsamma och det är icke långsamma. Jävlar vad du. Du är redo eller? Ja, inte än. Nej. Är ni redo på att käka? Ja. Vilka jävla legender alltså. Riktiga legendarerna. Grejen är såhär, vi har ett problem just nu. Vi har inte satt på våran grill och det har alla andra gjort. Och nu är det såhär någon så här försnackgrej här. Man får reda på lite tider och så vidare. Man går igenom allting, det kommer typ ta en timme där. Och sen ska man börja grilla och smasha eller helt enkelt. Och man har inte alltid det värde på sig sen. Och vill grill inte ens igång. Vi kör kol, alltså det här är knas. Det kommer ju ta en stund liksom. Och vårt smasherbord är inte ens fixat. Simon. Skulle du fixa vårt bord? Smasher. Ja, det håller på nu va? Okej, okay, nice. Han kan ju sälja oss nu alltså. Han kan ju skita i det liksom. Ja, det är det. Då är det kört alltså. Jag kommer behöva någon till grej. Eller kanske. Och påtspapper. Har ni mycket av det? Ja. Jag kan ha glömt det. Han har inte glömt det. Ja, så det fan. Du har löst en smasher. Om ni vinner nu. Full av mig. Ja, nej, då får du en burgare med. Det ska lämnas in 6 stycken burgare på en bricka. Brickan ligger inne på ett bord här. Efter jag har tjötat så går varje lagkapten in och hämtar en bricka. Och sen så finns det också hamburgerfickor. Om man vill lämna in i ficka så ligger det fickor där inne. Ni får under inga omständigheter gå in i restaurangen före att sista inlämningstid och domarna är klara. Den som går in i restaurangen, det laget kommer att bli diskvalificerat. I övrigt, folkets röst, där har vi... Sitter här nere. Och där sitter Glenn och Christian, matkomagubbarna. Den här har vi satt fel, men det är lugnt. Vadå? Det är skitsamma. Ja. Det är ju det som är charmen. Vi måste köra igång igen. Dra igång grillen. Ja. Vi har lite problem idag. Ja, men du vet vad, det är det som är det charmiga. Mm. För du vet, problemet kan se, det kan vara det som skapar vinsten då. Jag tror det också. Mm. Det är bra det. Färska nya. Martin famous potato rolls. Skitnice. Jag kommer snacka lite mer om de hamburgbröden sen. För det är de som faktiskt sponsrar oss här idag, vilket är sjukt schysst. Som sagt, vi kör ett moget beslut idag igen och inte använder någon... Vi drar ingen jobb idag, eller? Vi drar ingen jobb idag. Snackar vi! Hade jobbet varit här, då hade det... Det hade varit hemväska. Ja, då hade det brunnit. Då hade det druppat.
Vi tänkte då snacka lite med våra kompanjoner här. Kompanjoner? Nej, förlåt. Vad sa jag? Det är ärkefri. Det här är Benjamin som var med i Börja jakten på Gotland och vann. Och jag vet inte om ni minns det, men jag sa ju till dig i videon, du borde vara med i Börja SM. Jag tycker, alltså ärligt talat, när du borde ställa upp i SM i Hamburg. Det är så? Det är så. Jag har till och med, liksom, jag ska vara med där. Jag är ju fucking sämst jämfört med dig. Men jag är bara med där för skojs skull. Men jag tycker ärligt talat, det är nu den 5 september tror jag. Om det finns platser, ställ upp. Alltså jag skämtar inte det, för det här var så jävla sinnes. Det var tack vare den här grabben att jag drog hit. Jag trodde aldrig du skulle dra hit och göra det här. Men du fucking... grejen var så här, jag ska vara ärlig nu. Ja, när du sa det tänkte jag bara, fan jag kallar mig med i SM. Men sen... Hur många har sagt så åt dig? Ja, jävligt många. Men sen, jag anmälde mig på fyllan. Vet ni vad jag döpte mig till? Stampe Vetos, favoritburgare, döpte bort morgon. Sen bara, ej. Sen ringde jag till dem som arrangerade det här. Alltså nej, jag kan inte heta det här. Så jag måste ändra namn liksom. Och sen döpte vi oss till liksom, Gute är Börjas slakt så här. Så det är gottare upp sen. Gute, det är liksom Gotland kan man säga. Gute är känd. Säger man, jag är från Gute? Nej. Så där, det är kärlek till Gotland. Det var inte gotländska. Var det? Nej, det var inte gotländska. Hur snackar man gotländska då? Kan inte du säga något typiskt gotländskt? 3, 2, 1. Tjena tjabba, hallå. Nej, jag vet inte, jag kan inte gotländska. Jag kan inte gotländska. Men du är därifrån. Man hör att du är därifrån. Ja, men det gör man. Hur fan gör man det? Jag pratar inte gotländska. Man hör att du är därifrån. Ja, man hör jag är med. Glöm inte följa med på min kanal också. Benjamin Ljungberg, Ja, men de här är large, jag borde funka. De är large. Det är viktigt att hålla en hygienisk faktor. Ja, men det är det som är grejen. Jag ser lite ut som så här. Tänk dig så här inne på en burgare, sen du öppnar dörren och så ser du mötet av det här. Alltså, det ser ut som grabben igår som gav, du vet, eller så här, svarta handskar, svart tisha, svart keps. Ja, så det är så här, det är burgare. Alltså, jag drar en slanta i byxorna. Oj, det saknas bara lite tattoos på det. Ja, lite så här burgers här. Ja, burgers här. Och jag menar, här kommer vi väga köttet. Vi kommer köra 90 gram per puck. Och det, väl, det har vi bestämt oss för. Det har vi bestämt oss för. Ja, jag hörde lite att vi skulle kanske köra en 85 och sånt där. Så. Alltså, det ingen skillnad alls. Det är ju faktiskt skillnad. Ja, okej, okay, men vi kör 90 kommer passa perfekt. Ja. Den håller på att arbeta sig igång. Men den behöver ett stekgrej snart. Det löser jag. Ja. Men ska ni inte vifta någonting med så att det blir varmare? Grejen är så här. Vi har faktiskt en person som brukar... En babbe. Ja, vi har babbe. En babbe. Pappa har lärt mig med alla åren. Så står här och blåser lite. Tror du någon som hade en airfryer på... Airfryen började där borta och lämna in. Åh jävlar. Alltså jag tror folk kommer med en väldigt vågade grej. Ja. Och antingen så är det ju bra eller så är det ju... Ja. Jag är rädd för torska. Ja, jag är också rädd för torska. Alltså det är... Ni båda har ju ändå någonting på spel. Du är liksom killen på TikTok som jag börjar. Jag säger såhär, det blir inget YouTube-avsnitt om jag kommer. Nej, jag håller med. Samma, allt är helt onödigt. Så, ni ser ju det här förmodligen nu, så då har det ändå gått. Ajt liksom. Men om det ligger uppe så har det gått bra. Eller helt okej. Okay. Ja, helt okej, okay, ja. Jag har sagt det, kommer jag topp 10 känns som att jag kommit etta idag. Ja, jag håller med. Det här är liksom... Det är längst ner. Och vad händer om det inte skulle hålla måttet? Då kan man bli diskad. Ja, då flyger vi ut. Perfekt. Ja. Så vi är godkända? Ja. Ja. Brandsläckare. Den är bakom grillpåsen där. Ska den stå lite mer tillgänglig kanske? Ja, framme tycker jag. Ja, alltså, man vet. Framme så ifall... Ifall jag börjar brinna liksom, då vet man inte. Precis. Då är jag redo med den. Ja. Jag var lite rädd för att jag inte skulle bli godkänd i den här inspektionen, men vi löste det. Jag var helt ärlig, jag tänkte bara, fan jag kan vi fan torska på. Vi väntar på att grillen ska bli varm, det vill det. Och att vårat stekbord ska bli bränt. Ja, det håller de också på med. Han håller på att bränna det så. Ammo, kan du... Det här är 90 gram. Och nej, det var 106 gram. Ja. Det är mycket 92. Okej. Okay. Det här är 90. Ja, det är det. 92. Det blir 92 hela tiden. Det är bara sjukt. Men det är typ lack alltså. Vi kanske borde köra på det. Ska vi köra med för 99. Nej, det är jag lovar.
Vad ska du? Nej, jag tror folk, jag tror folk är sjuka grejer. För... ni hörde var det kaffet som sa det? Att det var någon skulle airfryer. Airfryer? Men det ska ju vara snuskigt. Kör olja för fan. Vad fan? Det där är ju sjukast jag hör. Bra studs, bra studs. Det är jätteviktigt. Vadå? Studsen, jätteviktigt. Jaha, ja, men det är väl klart som fan är. Det här är fina grejer de här. Det här är så jävla fint. Här snackar vi. Talg. Vad i helvete gör du? Hello mate. So yeah, in Brighton we're eating a lot of burgers. What the fuck man, vad mycket det är. Okej. Okay. Nu sker det grejer här. Ja, det gör ju det. Det här kommer nog vara jävligt varmt. Det kan bli packat. Det är bara test. Direkt av. Oh shit. Det är för varmt. Det kommer. Snor idéer och... Oh, det är så varmt alltså. Det är sjukt, ser du inte? Men det är en kolgris som är för varmt. Ja, det är det. Och det här är inte nice. Det är inte nice. Bara på sådana här ställen. Det händer inte mycket. Ser du här svarta bitarna? Det är inte nice. Men det är vi som äter oss. Vi kommer göra det här bättre. Du tror att det här är vanlig karamelliserad lök? Nej. Det är lite... Vad ska man säga? Häxblandning. Ser ni... På den här racken. Ja, grejen är... Ser ni på den här början? Vi ser det. Det är inte bra, det är inte bra. Det här är liksom... Jag vet inte vad det är. Det är ju... Plast på det. Det är plast. Och det är kaffe. Nej. Han är tyst. Han är jävligt tyst. Han är jävligt tyst. Nästan lite läskigt. Bra. Oh, det är det. Det är konkurrens. Men det är så. Nu är riktig konkurrens. Oh Lord, I'm coming home to you. Where the sky is also blue. Sweet home Alabama. Okej, så vi fick låna sån här värmepistol. Eller värmepistol. Ja, temperaturcheck. Pistol. Ja. Av våra kompanjoner. Det är för varmt här, det är så mycket grejen. Men hur varmt är frågan? Det är 286,9 grader. Och vart vill man ligga då? Om ni ska smash alltså. Ja. Okej. Okay. Nej, okay. Alltså. Don't play me. Jag känner inte era hjärn, men den här är rostig. Ja, det är en jävla land. Ja, men det var den ju upp och ner. Ja, men det var så. Jag bara så här är det. Jag hörde någon gå förbi ett annat buss och då sa de, nu får man börja lämna in people's choice, så... Folk är tröst alltså. Ja, så ska vi köra eller? Kör på det. Nu kör vi. Nu kör vi, let's go.
jävlar. Ja, det ser okej ut eller? Det ser fantastiskt ut. Oh, nice. Man blir ju sugen. Ja. Hallå, här är jag. Här är du. Vi lägger upp dem där eller? Kan man lägga ja, här. Vad heter ni? Konungarna heter vi. Konungarna. Ja, då 2 stycken 90 grams puckar. Ja. Det är 10% bringa i köttet. 30% entrecote, 60% högrev. Vi har pepperjackost på understa pucken. Det är cheddarost på den andra. Karamelliserad lök. Lite whisky i den för lite rökhet liksom. Ja. Du gillar Glenn. Ja. Nej men så, den är grym. Ja. Och sen har vi en jalapeno koriander dressing i botten och i toppen. Mm. Och så kör vi potato buns. Spännande. Bröd. Ja. Spännande. Den är lite grisig men det gillar vi och det ska vara grisigt. Bra. Skit. Ja. Väldigt god faktiskt. Jävlar. Kul då. Fan, superbra jobb. Jävla god. Så är den inte så stor och fladdrig. Ja, men jag rullar. Tack så mycket. Tack. Nu ska vi göra de 6 stycken burgare som vi ska lämna in till SM. Så det här gäller att nu blir... Nu ska det bli perfekt. Nu ska det bli riktigt perfekt. Vi har åskådare också. Skitkul. Samuel. Hur varmt är det? Nu står inte det. Men det var ju 344 grader. Så är ni nöjda med den eller? Ja, det kändes extremt på jorden, men det är bara önska lycka till. Jag ska inte störa dig. Är innan på 284. Det beror på vart du alltså, ja, det är laser liksom. Siktar i mitten. Vi kommer lägga det där och där typ. 260. 255. Vi vill ha typ där då. 281 ja, i mitten. Det blir grymt. 281 gör det. Det är dags. Det blir man det. Vänta! Papper, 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 dubi, dubi, dubi. Nu börjar det bli lite mycket. Vi har till klockan 2 på oss att lämna in. Ska vi lägga in mer kol? Ärligt alltså. De här bröden är förstörda nu bara så vi. De kan inte ligga så i en timme så. Vi har fuckat upp. Grillen är för kall. Vi måste lägga in mer kol, briketter och så vidare. Ja. Så det här är bara allt som var där och allt det är där. Det är tur att vi har mer tid på oss. Ja. Annars hade vi varit kört här. Det här, det blir inget av det här. Alltså. Så the cameraman får lite kött här. Kameramannen. Yes. Det där räcker till mig kanske. Ingen betalning för dig. Det är en burger i betalning. Åh, oh, 500! Oh, fuck, som det är 520 500. Grader, det händer inte för 5 öre. Det kan vi inte ha, alltså. Fuck. 520 grader. Jag bara, nu kör vi! Reservjärn. Åh, oh, vad varmt det där? Shit! Det här är den sista minutenlösningen. Alltså, det är en stärk. Vill vi verkligen det, man? Kolla, den här kommer paja snart också. Kolla här. Ser du här? Det här är liksom, vi kör the last. Det känns som att den här kommer fucka stekhyttan. Jag skiter i. Vi testar, vi testar. Vi har lånat ens värmepistol. Det är nog 15:e gången. 150-160, det är förlåt. Men det, jag la på den med 2 minuter sen, så det går snabbt. Ja, vi kör ju om typ 1 minut. Här är 170, här är 150 typ. Case hardet. Ja, det är lite fel faktiskt. Okej, nu kör vi köttet. Salt redo. Nej, jag säger ingen hatt. Topp 10 eller? Se. Ja, det får vara så. Vet du vad, så länge vi gör det, det är viktigt nu, så länge vi får in det, det är det viktiga. Det är bra, det är fan bra visat. Det var en för att kan... Kom igen då! Stabbade, stötade, mata på! Du är bra, kom igen! Ja, det var riktigt bra alltså. Oh. Wow!
eller? Ja, alltså det får gå fort liksom, men det går för sakta. Alltså. Konungarna heter vi. Konungarna, oj. Ja. Får se om ni lever upp. Ja, det vet jag inte. Jag tror på er, jag tror på er. Lila elefant. Jag tycker köttet blev för stort till det här brödet. Så grejen är att köttet liksom hänger utanför brödet alldeles för mycket, det tycker jag. De Martins potatoband, som har ju ett Excel-bröd också. Det är nästan så att man skulle använda det istället. Om det är någonting de ska påpeka som är dåligt på våra burgare, då är det med att hälften, alltså den första burgaren vi gjorde nu, av de sex, det var en kvart sen typ. Ja, 10 minuter sen en kvart sen. Det var svårt och sen är det kö dit. Nu håller vi tur att det är kö, men... Ja, jag vet inte. Så här, det kan gå hur som helst. Jag förväntar mig fan ingenting alltså. Nu tappade jag lite förhoppningar på grund av det. Ja, det var svårt att förvänta mig. Alltså grejen är, folk är så förberedda här. Vi, alltså... Vi är två latchare. Ja. Folk driver restauranger och allt möjligt här. Vad är vi? Nej, vi är inget. Vi är liksom en burgare efter gymmet liksom. Ja, ja. Ja, vi får se hur det går. Vi kommer med en uppdatering alldeles strax alltså. Men det är jävligt kul här. Det är jävligt nice. Då står vi här på Sveriges mästerskap i hamburgare. Vi ser lite burgerstore.se. Vi ser Martins famous potato rolls and bread. Big favorites, mycket koningar överallt. Jag tänkte, vad har du gjort här då? Vad jag har gjort? Ja. Massor. Jag har gjort side dish, jag har gjort street food och SM-burgare. Och hur har det gått? Alltså... Det har ju flyttat på väldigt bra. Vi säger att du skulle ge tips till en nybörjare som skulle vilja delta i det här, typ som jag. Vad hade det varit? Ett tipset är att ha bra råvaror. A och O. 100%. Hallå! Tjena! Jag tänkte bara kolla lite läget. Vad gör ni? Hamburgare. Är det någonting ni gör specifikt med hamburgare? Det är mer så här, vi sticker ut genom mängden lite så på det här sättet. För vi lägger krokodilfötter i. Jag ser inte vad det är. Alltså, det är en grill. Ja, en murika heter det. Murika? Ja. Aldrig skådat innan. Det känns lite, jag får lite indisk känsla kanske. Möjligt, jag vet inte. Är jag fel ute? Nej. Ja, vi kan ju faktiskt kika läget här. Ser ut Martins, som de flesta tävlar med här idag. Superbra respons, alla får gratisprover. Finns på ICA till exempel, om det inte finns där så kan man alltid be ICA-handlaren plocka hem det. Precis. Ligger inne. Grymt bröd. Burgerstore.se, kör med det. Mathem.se. Perfekt, lång hållbarhet. Klockrent. Det gillar vi. Succén är event. Succé. Vad har du gjort här idag? Jag har tävlat. I vad? I burgare. Bara burgare? Ja, bara burgare. Samma här? Nice. Kul. Jag vann förra årets, People's Choice. Oh, okej. Okay. I första plats. Nice. Och i år, har det gått bättre eller sämre? Jag tror bättre. Jag hoppas. Du har ju haft ett år på dig att förbättras. Ja. Själva så. Mm. Men jag har inte förberett mig så mycket. Det är nog... Jag gjorde burgaren på kanske 30 minuter. Jag beställde mig det jag ska ha. Vet du vad? Det är lite så man gör det som bäst. Vi ska vara liksom in the action. In exakt, the action sen. Du, tack så mycket. Du. Kul att du deltar. Vi vill se vem som vinner, jag eller du. Ah, vad gör du här? Jag har precis varit och tryckt i mig en liten burgare. Vad var det för burgare? Det var lite sås, lite chips och allt möjligt. Var det någon sour cream chips eller? Nej, det var såna pommes spinnes på var det där uppe. Jävla var... nice. Jävligt roligt faktiskt. Jag kan säga så här. Jag har deltagit i Sveriges mästerskap i början här nu. Okej. Och jag vet inte om jag har det som krävs. Jag är klar nu, men jag har inte fått någon resultat än. När kommer resultaterna? Det vet jag inte, men om du bara kollar på mig. Om du bara kollar på mig som person. Okej. Kommer jag vinna? Jag vet inte vilka andra som är med och tävlar. Jag kör ju mina jävla latchare, någon med stora biceps typ. Okej, vad var utmaningen då? Det är ju det, gör så bra burgare som möjligt. Gör så bra burgare som möjligt. Smaka gött liksom. Ja, men du har nog lite chans i alla fall. Jag har nog charmen. Det återstår att se. Hoppas på det. Intressant kök ni har framför er. Vad, det ser ju inte dumt ut. Är det bacon där? Det är grymt ut. Ja, nice. Vad är det där? Tater tots. Och det är... Jag vet inte ens vad det är. Det är som en friterad... Potatis. Kan jag smaka på den här? Sure.
Jävlar. Vad i helvete? Det är som en pommes fast en potatismos. Vi har ju legendaren framför oss här. Är det någon du liksom har fastnat riktigt hårt för här idag? Ja. Det är så? Min fru. Det är klart som fan han har gjort det. Ja, hon är fantastisk. Ja. Jag har inte riktigt sett av henne på en stund, så jag vet inte riktigt vad det är. Nu blir lite orolig nästan. Ja, lite så. Du borde nästan gå ut och springa ut och leta efter henne. Om vi säger så här, jag kan inte ge en rättvis bedömning för jag har inte smakat allas mat. Nej. Men de jag har smakat har varit högt, det har varit lågt, det har varit bra, det har varit mindre bra, det har varit jättebra. Det har varit jävligt välbalanserat, det har varit obalanserat. Det har varit too much och less is more. Intressant. Låt se vad som händer. Nu har vi Gotlandspojkarna här nu. Ska vi se vad de bidrar med. Vi ska ju få smaka lite på deras burgers. Vi ska se här. Tjena, tjena. Jo, oh, där är koningen. De ser ju helt sjuka ut. Det här är sjuka grejer. Jag har ändå sagt det att om vi kommer sist, det här är en sjuk början, men om vi kommer sist, då äter jag Stockyards, den här sjuka början. 10 miljoner skogbill i början. Är det någonting du vill säga till kameran? Alltså, jag vill bara säga att jag är jävligt glad att jag kom hit och jag är jävligt glad att min kompis skrev att, att du skulle komma hem till mig på Gotland alltså. Ja. För det här, liksom, det här är det jag kämpar för nu sen jag var med i din video. Jag hoppas att jag vinner, det gör jag. Men jag kommer tacka allihopa för att folk har trott på mig. Det har varit jävligt mycket positivt. Och morsan, hon har sagt att hon tror jag kommer vinna också. Så fan. Shoutout till mamma! Okej, det är kört loss. Nej! Har du snö på armen? Vi har packat upp, vi har. Shit, alltså jag vill kyssa dig. Alltså, känner bara smak. Alltså, du är sjukt. Ja, du är sjukt. Vad säger du? Vad har vi gjort, mannen? Alltså, våran började bajs jämfört med det här. Våran började sjukt jämfört med det här. Det här var sjukt. Det kan vara så att vinnaren står här. Ja, jag skämtar. Jag har inte testat någon annans, men jag säger de här, ja. Vi har ju testat mycket burgare genom tiderna. Ja, men lyssna nu. Jag kan säga så här. Den här är bättre än den du bjöd mig hemma hos dig. På gatan. Den här är mycket bättre. Ja, men det, alltså, det måste du också hålla med. Hade den här inte varit bättre, det här liksom, nu stävlar vi SM. Hade inte den här varit bättre jag gav dig, då hade jag gått hem direkt. Ja. Nej, men du ska veta att den här var mycket bättre. Ja, tack så mycket. Det är skönt att höra. Vi går till vårt bås och skäms nu för fan. Det är dags för prisutdelning här då. Vi är jävligt nervösa. Vi har fått höra lite av kunniga människor som har testat lite hamburgare. Och de säger att ni kan vara lugna, ni kommer inte komma sist. Och det bara där känner jag lite lugnt. Det är det. Allt jag vill är att... Eller allt jag inte vill är att komma sist. Då är vi nöjda. Ja, då är vi nöjda. Då är jag jätteglad. Nu kör vi. Peter's Choice då. Då säger vi grattis till teamet från Värubacka. De stod bredvid oss. De hjälpte oss. Vi fick låna deras värmepickadoller och grejer. Eller så här, temperatur. Jag såg deras grejer. Det var sjuka grejer de gjorde. Tredje plats. Med poäng på 7,31 säger vi grattis till teamet från Gotland. Gute Börjasland! Riktig kån. Plats nummer 2 på 7,65 poäng. Då säger vi grattis till teamet från Kalmar, Mr. York! 7,84 poäng. Då säger vi grattis till teamet från Stockholmstrakten, Team Burgerstorm! Nästan! Jag blev lite rädd där en skull. Vad säger du? Skulle du ha vunnit eller? Eller topp 3 eller? Såklart. Jag trodde inte på det. Ni förtjänar 200%. Hur känns det? Jag är så jävla glad alltså, på riktigt. En tredje plats, det är mer vad jag hade kunnat tänka mig. Ja, ni förtjänar. Minst. Ja, precis. Men det är liksom alltså, de är jävligt hårda domarna alltså. Är det så? Men ja, men alltså. Liksom det bästa början i Sverige och den fick bara 7,81. Ja, det är fan sant. De har ju som upp till 10 de kan bedöma på. Det är jävla vad Peter de är. Det är fan sant. Jäklar. Och jag bara 9 av 10 grejer på vissa början. De är inte ens i närheten av vad jag testat idag. Blir du nöjd med era?
Ja, alltså, det blev ganska mycket. Vi gjorde vad vi kunde. Ja, det gjorde inte vi. Första gången. Vi pejlade sönder. Vår grill blev 500 grader någonting. Så var det med det. Ja, vilken jävla dag vi har haft alltså. Vi har gått upp liksom klockan 7 i morse. Vart hela dagen. Nu är klockan 3:30 någonting. Så vi vet inte vilken plats vi hamnade på. Vi kom inte 1, 2 eller 3. Och vi får se helt enkelt. Det är, såhär, jag gick inte in i inställningen för att komma 1. Jag visste ju redan från början att folk skulle vara sjuka. Men när jag kom hit och insåg jag, shit, folk är fan bra på riktigt. Det här är inget skämt. Och jag ska vara helt ärlig. Den enda början jag testade av de andra, det var Gotlandsnubbarna. Ja, och, satan alltså, i gatan vad bra det var. Alltså det är långt över vad vi gjort. Ja. Det är mycket långt över. Och grejen är det vi gjorde, det var ändå lite lunch. Det var lite lunch, men jag tyckte våran början var faktiskt jag tyckte, jävligt jag tyckte bra. Men det handlar ju om vad man gillar för typ att börja. Våran var jävligt grisig och gojsig och vad ska man säga, ganska mjuk av sig. Det var inte så mycket det var många vill ju känna så här att man biter någonting. Det var liksom vårt smält ju bara i munnen, det är ju det. Men jag är skitnöjd, jag hade skitkul. Jag kommer uppdatera alltså, i den här videon då när jag vet resultatet helt enkelt. Men just nu vet vi inte det. Grillen är med, allting. För som inte fattar det, vi har ju packat med allting. Alltså egen grill, kol, allt. Vi har inte fått någonting här. Vi har liksom tagit med oss allt hemifrån. Och jag har rest från Stockholm hela vägen till Gråbo i Göteborg liksom. Så det har varit en jävla resa. Anton, vi kom 4! Anton, vi kom 4! What the fuck? Nej, man, jag blev väckt på bästa sätt. Åh alltså. Nej, åh jävlar. Jag låg helt enkelt. Gotlänningen ringde oss och bara, ni kom fucking 4! Jag bara, what? Benjamin, Gotlänningen. That's blir typ inte ens glad. Nej, what the fuck, vi snackade om att vår topp 5 skulle vara mest maxat. Hej allihopa, ja. Vi fick reda på det här nu precis. Gotland-grabbet som kom 3 ringde oss nu och bara, listan har kommit ut, ni kom fucking 4. Och vi bara flög upp Adam. Man, jag låg och sov. Ja, du låg och sov. Ja, oh, shit, vad knas. Eller knas, det är nice. Det är skitkul. Nej, vad glad. Alltså, nej, topp 10, det var så här en dröm typ. Alltså, sen när jag kom dit, då jag bara, alltså, nej, jag kommer komma sist. Det här blir svårt alltså. Alright allihopa, då var vi hemma, det är 2 dagar efter SM nu. Och jäklar vilken dag det var, jag var så jävla trött när jag kom, helt sinnes. Hur som helst, vi fick vår placering där. De annonserade bara 1:an, 2:an och 3:an där på plats. Och sen de som kom under det skulle de skicka ut lite senare under dagen. Så på vägen hem så fick vi reda på att vi kom på plats nummer 4 av 33 eller 34 tävlande lag och sånt där helt enkelt. Så jag är mer än nöjd. Det var helt sjukt. Vi sa ju till oss själva, kommer vi topp 5 så är vi svinglada. Sen när vi kom dit, vi bara shit. Folk är jäkligt bra där. Det är liksom restaurangfolk och det är proffs. Alltså folk lever för det här. Och jag bara shit, vad är det här? Så vi bara okej, kommer vi topp 10 då ska vi vara riktigt glada. Så vi kom på 4:e plats. Vi kom efter Gotland grabbarna, vilket är sjukt bra. Jag är så jävla förvånad alltså. Jag tyckte vi gjorde det bra. Trots att grillen kom upp i typ 500 grader någonting. Det var helt sjukt, vi fick byta smashbord och så vidare. Och jag bara säger det, jag snackar inte så mycket i videon. Jag kollade på den nu för jag har redigerat hela precis. Och det är så här, det var så jäkla stressigt där. Jag hann ju aldrig snacka med kameran riktigt. Och man hade liksom inte alltid världen på sig. Man skulle göra 10 burgare totalt, 12 om man skulle ha, att de skulle bli fotade och så vidare. Så det var, ja, det var väldigt knasigt. Och sen när allt inte gick som det ska helt enkelt. Men jag hoppas ni digger i alla fall. När vi ändå sitter och snackar så vill jag bara ge en stor shoutout till Adam, min polare, som faktiskt följer med hela vägen från Stockholm, hela vägen dit, bara för att hjälpa till. Och ja, men sätta upp tältet och kolla så att det inte var någon kö när vi skulle lämna in burgarna. Han var som vår assistent under hela tävlingen, vilket är sjukt schysst. Så han var egentligen inte med i laget, men han var ju typ det. Så Adam, stort tack för att du följer med. Jätteschysst verkligen. Och sen vill jag bara snacka om Martins Famous Potato Rolls, brödet som vi använde. Jag har ett samarbete med dem. Och det var de här bröden vi använde under SM helt enkelt. Och de, ja, fick oss till en 4:e plats helt enkelt. Riktigt grymma bröd. Jag har faktiskt använt de här ganska många gånger. Jag körde med dem förra året lite grann, så körde jag med dem nu senaste månaden också. Så jag menar, jag har sett det, eller så har ni inte gjort det, ingen aning. Sjukt bra bröd i alla fall, med extremt bra hållbarhet. De här är ganska, de är inte jättesmå. Jag tycker de här storleken är faktiskt väldigt bra. Men de har en XL-version av de här bröden som är lite större. Men jag tror inte de har släppts än, men det kommer att komma väldigt snart. Det har varit lite frågetecken om vart man kan köpa de här bröden, för jag har inte sett dem på många ställen alls. Men de finns att köpa på vissa ICA. Maten kan man beställa hem dem ifrån. Burger Store finns de också att köpa ifrån. Och det var ju Team Burger Store som faktiskt vann SM och kom etta. Stort grattis till er. Grejen är att alla ICA kan sälja det här brödet, men alla har inte det. Så om du drar till din ICA och du ser att de inte har det här brödet, då kan du bara
fråga de som har butiken och be dem köpa in det här, så kommer de förmodligen göra det. Så jag kommer göra det med min Ica, för jag tror inte de har det där och jag vill ha mer av det här brödet. Jag vet inte om det är många som känner till restaurangen Shake Shack. Jag var ju käkare när jag var med Alpsig i London, men alla Shake Shack restauranger i hela världen använder faktiskt det här brödet, och ytterligare 7000 andra restauranger i hela världen. Så det är ett väldigt känt och nice bröd. Men det är inte så jättestor grej i Sverige än vad jag vet. Jag vet inte, det har funnits i Sverige så jättelänge faktiskt. Det här brödet har faktiskt en grym hållbarhet och kan ligga i rumstemperatur upp till 2 veckor och fortfarande vara färskt och bra faktiskt. Det stämmer, för jag har faktiskt haft dem här nu i typ en månad tror jag, och de är fortfarande riktigt jäkla bra. Till skillnad från konkurrenterna, de håller inte lika länge om jag ska vara ärlig. Ligger de framme, nej, då är de inte nice efter några dagar. Men de här håller faktiskt väldigt länge, vilket är sjukt nice. Och för er som undrar själva brödet är, så är det lite fluffigare och mjukare i själva konsistensen. Den är väldigt... den har en bra studs. Den här studsen som vi alltid snackar om, den har den här studsen, vilket är jäkligt nice. Jag föredrar ju en studs jämfört med det där platta liksom. Det som jag tycker är nice med det här brödet också, det är att den inte suger upp själva saften i brödet, alltså lika mycket som många andra bröd kan göra, utan typ såhär köttsaften och så vidare. Det alltså brödet blir liksom inte soggy på samma sätt, om ni fattar vad jag menar. Och det är ett väldigt, väldigt stort plus i kanten. Så bra bröd, jäkligt nice. Och en väldigt nice grej just nu är faktiskt att de tävlar ut sådana här bröd på deras Instagram som man kan vara med och tävla om, vilket är sjukt nice. Och jag ska läsa upp lite här så att inte jag säger fel här. Men de tävlar då ut ett smashjärn och ett stekbord från Burger Store med Martins logga. Jag har faktiskt sånt bord hemma, det var riktigt nice. Det använde vi faktiskt i slutet när vi var tvungna att byta bord, för det andra var det knasigt varmt. Förkläde med Martins logga och 4 stycken påsar med Martins potato rolls bröd. Så gå med den tävlingen på Instagram. Jag kommer lämna den länken i beskrivningen helt enkelt. Annars är det bara att följa dem på Instagram. Det står här vad de heter. Så gå in och delta om man ska gissa hur många, vad heter det, hamburgergodisar som är i en burk helt enkelt och lite grejer. Så in där och kika. Och stort tack till Martin Famous Potato Rolls som sponsrade oss i den här videon och med brödet. Alltså väldigt schysst. Alltså jag vet inte vad jag gjort utan er alltså. Rädda oss. Och jag kan tänka mig att det är många som undrar vad vi hade på våran burgare. För jag kollar ju på videon och jag ser att vi hann ju typ aldrig riktigt berätta vad vi körde på våra burgare. Så det första vi körde var då Martins Famous Potato Rolls burgare, deras potato buns bröd, burgare, vad säger jag där, brödet såklart. Sen gjorde vi en egen jalapeno koriander dressing som var sjukt nice. På det körde vi 2 köttpuckar, 90 gram styck var det på dem, och det var entrecote högre, det var bringa i den. Och vi körde pepperjack ost på understa köttet och Väddö cheddarost på det översta. Båda ostarna är från Väddö, men ja, en pepperjack och en cheddar helt enkelt. Sen körde vi på en karamelliserad lök som jag har testat mig fram, alltså med säkert 10, 11, 12 olika recept. Den är lite utöver det ovanliga kanske. Det var, ja men det var liksom, det var smör, salt, det var brunt socker. Vi körde in lite whisky också, så var det en annan ingrediens som jag glömt bort namnet på i alla fall. Och när jag stod och körde det, gjorde det, det tog mig säkert 2 timmar att göra det, men den var sjukt, sjukt, sjukt grym. Jag har testat många olika karamelliserade lakar, men den här var nog den bästa jag någonsin gjort. Så den var sjukt nice. Och sen på toppen körde vi lite jalapeno och koriander dressing där också, så grillade vi bröden och så vidare såklart också. Så och så smashade vi i talg helt enkelt, lite fett som såg det. Det är så början var helt enkelt. Och ja, den var fan riktigt god. Testa att göra en sån här burgare om ni inte har gjort det. Den är fan riktigt nice. Och med det sagt, damer och herrar, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni gillar den. Glöm inte tumme upp, prenumerera och så vidare och så vidare och så vidare. Och konungarna, i år kommer vi på plats nummer 4. Jag kommer sälja upp nästa år och försöka kamma hem första platsen. Jag har ett år på mig nu att träna. Ja, ja men det löser. Tack så fan för att ni kollade. Ha det bra. Tja.